Hej och välkomna till Sundhult, där vi fortsätter med bygget av äggmobilen och nu börjar lite regler komma på plats och det börjar bli dags för gallret som ska bli golvet. På natten så sitter ju hönsen inne i äggmobilen på sina sittpinnar. Och höns är så funtade att de bajsar mycket på natten. Och då vill vi ju att detta bajs ska komma ner på åkrarna och gödsla direkt. Utan att vi behöver hålla på och gödsla ut. Så därför så är det då galler eller nätbotten i äggmobilen. Och det nätet som vi har valt, det är 40x40. 4 mm. Det är alltså en trådtjocklek på 4 mm och sen så är varje ruta 4x4 cm. Det är ett svetsat obehandlat nät och det tillverkas inte så jättelångt härifrån. Så jag åkte helt enkelt och hämtade lite nät här om dagen. Det är tidig morgon. Hönsen har fått mat. Och jag tänkte åka iväg och hämta gallerbotten till nästa äggmobil. Ja, men då så. Nu var det lite galler på släpet och jag kör hemåt härifrån Tidbäcks i Ljungsarp. De storlekarna på nät som vi har valt är dels 1000x2000 meter och dels 1250x2500. Och sen tar vi alltså och klipper till lite och delar på näten och så att vi får ihop det. Man kan alltså specialbeställa storlek precis så det passar. Men man vill ju gärna att näten ska få plats på släpkärran också när man åker och hämtar. Sen är det ju alltid ett litet pusslande att få ihop reglarna så att det ska stämma. Vi har ju både nätet att ta hänsyn till och sen så vill vi att det ska bli stadigt där vi går. Vi har ju gjort lite erfarenheter från den förra äggmobilen så vi vet ungefär vilka avstånd som fungerar och var någonstans det blir lite svajigt. Så det vi har gjort är att först lägga ut reglarna på tvären och nu efter att vi har hämtat nätet så lägger vi förstärkningarna emellan när vi vet exakt var det hamnar någonstans. Nu vet vi att vi har dörren där. Och vi kommer att gå in där. Den jag sitter på, det är redesväggen. Åt det hållet. Vi kommer att reda den härifrån. Och en 55-60 cm in. Någonting. Och vi har likadant från andra hållet. Där kommer reden fram hit någonstans. Ändra på det och se. Och redan kommer hit någonstans. Då pratade vi om att vi kanske skulle lägga i åt det hållet eftersom det är här vi kommer att gå väldigt mycket. För att stagga upp. Den här ytan är så stor. Och nu har vi satt dem och skruvat ifrån genom balken här. Frågan är om vi ska lägga en i mitten här som vi skruvar fast och sen skruva ut så. Men då har vi ingenting att liksom fästa det nätet i där. Och frågan är hur viktigt det är. Men det får nog lägga i här emellan. Och då kan vi göra det lätt för oss att sätta en balksko eller en vinkel. Sätter vi balksko så är det ju bara att skruva dit över och så. Ja, jag tänkte inte ens på att vi har balkskorna också. Ja, vi har lite balksko över så att i det fallet här så kan vi lägga i det. Det känns ju ändå som att det är bra att ha stöd skarven. Eftersom vi inte har nät tillräckligt för att fläta. Det nätet kommer ju komma. Det ligger så, men det ligger inte. Det är inte stor marginal. Och sen kan vi ta de tvärbalkarna. Mm. Skulle vi också kunna sätta med balkskor? Ja, men tvärbalkarna, om vi lägger
den där så kan vi lägga en tvärbalk och ja, skruva. Ja, såklart. Så. Såklart. Och likadant vill vi lägga in en extra här. Så de behöver ju inte ligga hela vägen, utan då kan vi göra en liten förskjutning så att vi kan skruva därifrån om vi lägger en liten bit här i mitten. Mm. Just för att det är här vi kommer gå. Om vi tänker oss att vi tar reden som sitter liksom, vi pratade om två redesektioner där, två där, två där, två där, så att det blir en gång i mitten. Att det är där man ställer, kanske ställer de här äggbackarna som vi har när vi plockar. Då kan det ju vara lämpligt att lägga i en extra som, så att man kan ställa äggbacken där på. Kanske. Även om vi inte brukar ställa det på botten. Men... Framförallt kanske för att den vi ska lägga emellan där är ju just 60. Den är inte längre. Så att den har ju en skarv här. Mm. För annars vet vi att 50-60 är inget problem att gå. Då är det bra stöd. Men just eftersom den är kapad. Ja, den är inte hela. Den är bara 60. Ja, precis. Den fortsätter inte längre. Den fortsätter inte som de andra gör. Så det är säkert bra att lägga in något extra stöd. Spika fast näten med vanliga stängselklampor. Över hjulen så kommer vi täcka med någonting annat än nät. De här näten, de är obehandlade. Förra gången så tog vi och målade dem, men det var helt onödigt för hönsen nötte bort färgen på en gång. Och sen har det har blivit lite ytros på dem, men inte värre. De torkar ju upp mellan gångerna, de sitter så luftigt. Och det har varit lätt att rengöra dem i slutet av säsongen. Så vi kör helt enkelt vidare på det. Ja, då var alla näten på plats. Golvet är helt täckt. Och nu fortsätter vi med att regla upp väggarna så vi kan sätta på plåt nästa vecka. Så jag säger hej hej från Sundhult!